Välkomna till detta samtal som kommer att handla om de fängslade svenskarna Dawit Isaak och Gui Minhai. Jag heter Erik Halker och jag är ordförande för Reporter utan gränser i Sverige och också chefredaktör för tidningen Sveriges Natur. Jag har med mig här Björn Thunbäck, styrelseledamot i Reporter utan gränser Sverige, som har jobbat med och följt Dawit så länge som han har suttit fängslad. Martin Kaunitz från bokförlaget Kaunitz Olsson som har gett ut Gui Minhais diktsamling. Och så har vi Jesper Bengtsson, ordförande i Svenska PEN och dessutom min företrädare som också har jobbat med både Dawit och Gui under många år. Dawit Isaak har suttit i fängelse i 21 år utan rättegång i Eritrea. Det är en journalist i världen som har suttit längst i fängelse överhuvudtaget, eller sitter. Och Gui Minhai, mer än 6 år i fängelse i Kina. Dawit har haft 9 svenska utrikesministrar som har försökt få honom fri. Den 10:e är alltså på ingång. I Guis fall blir det den 3:e utrikesministern. Björn, om du bara kort skulle jag säga hur situationen, vad vet du om Dawit Isaak, hur situationen är? Det här är ju en del av brottet mot honom, det vill säga att det är ingen som får träffa honom, hans familj, advokat, läkare, ingen får träffa honom och inte heller hans kollegor, för det är viktigt att komma ihåg att vi känner ju till honom, förhoppningsvis i alla fall. Men jag har märkt att bland yngre så är det fortfarande så att vi måste hela tiden prata om att han faktiskt är en svensk medborgare som är den som varit gripen längst. Men det är flera kollegor till honom som också är gripna och ingen har dömts. Så det är en diktatur, nu håller de på med ett krig, de deltar i ett krig i Tigray i grannlandet Etiopien som egentligen är en ärkefiende eller åtminstone har det varit i perioder. Så att det är en diktatur där vi får ingen tillgång, vi får ingen ingång, men de uppgifter vi har på olika omvägar är ju ändå att han är vid liv. Vi vet att flera av de andra som greps samtidigt som han, de har dött. Och vad har egentligen gjorts? Vad vet vi om vad har gjorts för att få honom fri från svensk sida? Om en månad drygt så kanske vi kan få veta lite mer. Vi började kräva för 6 år sedan att man faktiskt ska titta vad UD har gjort. Nu ska man ju komma ihåg att det är Eritreas fel att han sitter där. Det är inte svenska UDs fel. Men vad svenska UD har gjort och inte gjort, de är väldigt hemlighetsfulla. De är väldigt tysta kring det. Det sipprar ut lite småsaker ibland. Budskapet är att vi gör allt vi kan. Och de jobbar säkert väldigt hårt. Men vi vet ju inte vad de gör. Vi begärde ut papper för 2 år sedan. Och då fick man inte ens veta sånt som de hade lämnat ut för 10 år sedan. Man kan ju begära ut handlingar från UD, sen kan det gå överstruket en massa. Men nu är till och med det som vi förut fick veta om hemligt också. Så den här granskningskommissionen som riksdagen tillsatte ska titta både på Gui Minhai och Dawit och se vad UD har gjort. Och inte minst vad de inte har gjort. För där har vi haft ett antal funderingar. Tack. Martin, om du kort skulle vilja beskriva vad du vet om Gui Minhais situation idag. Ja, det är väldigt enkelt. Det jag vet om hans situation idag, det är ju den fängelseupplevelse han beskriver så fint i den här diktsamlingen, som består av en samling dikter som han skrev, memorerade och sen på ett eller annat sätt lyckades lämna ut under den korta tid han var på fri fot. På över 4 år så har ingen egentligen fått ett livstecken från honom. Det sägs i Kina att det har hållits en så kallad rättegång där han har dömts till 10 år för olika förseelser. Men det är också otroligt oklart. Förmodligen så har den här rättegången aldrig ägt rum. Så vi vet egentligen ingenting annat än att han var ganska medtagen och sjuk när han låstes in. Och det man lär av hans situation genom dikterna är inget roligt. Nej. Jesper, du har ju jobbat för båda de här fallen i dina olika roller. Hur ser du på de här situationerna överhuvudtaget? Alltså... Jag ser det egentligen på 2 sätt. Det ena är att om man tar det med lite mer övergripande så är ju båda de här fallen ett tecken på den allt mer bristande respekt som auktoritära stater har för andra länders medborgare. Den frågan har blivit förhandlingsbar på ett annat sätt än vad jag har upplevt att han har varit förut. För båda är faktiskt medborgare i Sverige. Men båda länderna nekar till att de skulle vara medborgare i Sverige. Eritreanerna betraktar Dawit Isaak som eritrean. Kinesiska myndigheterna menar att Gui Minhai har själv önskat om att få
bli bara kinesisk medborgare, vilket naturligtvis är trams i båda fallen. Så det är väl det mer övergripande, men det andra är också att vi vet, och det här gäller väl mer David än Gui Minhai eftersom att det är ett nyare fall. Men oberoende av vad de svenska myndigheterna har gjort så vet vi att det inte har fungerat. Så det är liksom den enkla slutsatsen man kan dra. Så den här diskussionen om huruvida tyst diplomati eller aktivism är fungerande metoder är ganska ointressant, för ingen metod har varit fungerande. Ja, just. Björn nämnde kort den här granskningskommissionen då. Det var en utredning som Reporter utan gränser tog upp redan 2016, när vi tyckte att riksdagen skulle utreda vad regeringen egentligen har gjort i fallet David Isaak. Sen dess har ju Gui Minhai tillkommit, och den här kommissionen tillsattes då förra året och har fått förlängt och kommer att presentera sitt rapport sista oktober i år. Du och jag var med på samma möte där, Jesper, när vi träffade den här kommissionen om Gui Minhai. Hur upplevde du, liksom, vad kan vi förvänta oss av den här kommissionen egentligen? Jag tror att det är väldigt svårt att säga. Jag har inte så stora förhoppningar om att vi ska få veta så mycket mer egentligen, om jag ska vara ärlig. Därför att redan tidigt i arbetet så slogs det fast att alltså en del av kommissionens arbete kan också hemligstämplas. Och de kommer få ta del av alla handlingar, men det är inte säkert att de kommer offentliggöra alla handlingar. Vilket jag på ett plan också kan förstå. Det kan finnas saker som riskerar till exempel personer, kontakter, källor i Eritrea eller Kina, och deras integritet är oerhört viktig att bevara. Men det är oroväckande, därför att i och med att inget har fungerat, i och med att vi vet att ingenting har fungerat, så skulle vi behöva se vad som inte har prövats. Björn, du satt ju med när de pratade om David. Det var två olika möten, ska jag säga. Jag bara lägga till en sak till vad Jesper sa här. Att visst, jag menar, i den här granskningskommissionen så sitter hon som är ordförande i högsta förvaltningsdomstolen. Hon är inte särskilt lösmynt. Där sitter en jurist som är folkrättsexpert, har jobbat på UD. Och så sitter en gammal ambassadör. Det är klart att ingen hade ju kunnat vänta att de skulle spika upp alla papper de fann på väggen så alla fick se. Så det är ju lite nevrotiskt, eller vad man ska kalla det, för att man ändå då gör en ändring i sekretesslagen bara för att verkligen se till att ingenting ska komma ut. Och det är ju det som är viktigt. Jag menar, UD, de är jättebra på jättemycket, men nya ögon kan se nya saker, och man måste ju lära sig. David har suttit i 21 år och en dag eller två dagar nu. Gui har suttit sedan oktober 2015. Någonstans måste man ju lära ifrån de här fallen, och då behöver man in och titta i dem. Sen uppfattade jag de här tre kommissionsmedlemmarna, vi satt flera stycken olika grupper, Amnesty och sådär, och var med och lyssnade på dem, och de lyssnade på oss framförallt, och det var ju, ja, det känns som de verkligen vill ta reda på, men som sagt, vad får de säga? Det får vi se. Jesper? Ja, jag tänker att man ska, om man släpper de juridiska diskussionerna om offentlighet och sådär, kom på det när du sa det, 21 år igen, alltså, om man bara tänker det, för att verkligen betona vad det är vi pratar om. 21 år i fängelse i Eritrea. Det är en fruktansvärd tidsperiod. Jag brukar ta den jämförelsen. Min äldsta dotter är 21. Ja. Om en vecka faktiskt. Hon föddes en vecka efter att David Isaak sattes i fängelse. Hon går nu på universitetet sedan 2 år. Det är en sån jävla tidsperiod. Och under så fruktansvärda förhållanden som det är i eritreanska fängelser. Det vet vi. Ja, ja, förlåt. Det har inte så mycket med de juridiska diskussionerna att göra. Men det är ett faktum att både David och Gui har ju barn som de inte har fått träffa, och familjer på många år. Som du säger. Martin? Jag är glad att Jesper tar upp de här emotionella argumenten, för jag tänker att det är dags att bli pissförbannad. Det var en Dit-Side-journalist och gjorde ett stort reportage om Gui Minhai. Och från hans perspektiv så är det så att det är en EU-medborgare som har kidnappats i ett annat land, förts till Kina och slängts i fängelse. När han kidnappades satt han i sällskap med svenska ambassadtjänstemän. Jag vet inte heller allt som har gjorts, men jag undrar vad vreden är. Vi lever inte längre i ett Kalles kaviartub-Sverige. Ett Astrid Lindgren Bullenby fullt av rågblonda människor som heter Sven Karlsson. Men jag är övertygad om David
och Gui Minhai hade varit rågblonda hetat Kalle Nilsson, så hade de varit hemma för länge sedan. Det här är otroligt upprörande skulle jag säga. De är utomeuropeiska medborgare. De håller på med problematisk journalistik för regimer som på ett eller annat sätt är politiskt eller kommersiellt inblandade i Sveriges diskussioner. Det här måste man faktiskt bara sätta ner foten och säga att det här är upprörande. Det är oerhört upprörande. Hade de hetat Kalle Nilsson och haft samma hårfärg och färg på ögonen som jag, då hade de varit hemma idag. Det vill jag prata med UD om. Tack. Björn, du vill... Ja, apropå det du säger också, den här vreden och någonting som vi vet att de inte har gjort. Jag menar, de är EU-medborgare, det är jätteviktigt. Det finns fler av eritreanerna som har anknytningar, de är inte medborgare, men till Europa. Och Sverige har ju inte använt EU på det sättet som man kunde ha gjort. Det är väldigt, väldigt underligt, den här vreden, var finns den? Du har ju helt rätt i det. Och man har liksom någon känsla utav att UD säger, ja men okej, snart lyckas. Då är en sak som Eritrea har gjort hela tiden. Och det kom en intressant artikel från en amerikansk ambassadör nyligen, eller Chargé d'affaires. Det är att Sverige har sagt, ja men kommer det en ny ambassadör eller en ny utrikesminister. Och de hoppas, de tror att ja, men jag kan lösa det här, jag bara manövrerar på ett lite annat sätt. Och eritreanerna sitter och bara väntar ut. Tiden bara går och tiden går. Och säger man, ja, men vi väntar ett halvår, vi väntar ett halvår, vi väntar ett halvår. Och nu har det gått 42 halvår. Vad kan man, nu får vi en ny utrikesminister. Ja, jag ska bara avsluta med att säga den här amerikanska juristen. Han skrev en artikel för ett par veckor sedan i The Atlantic där han säger att det här landet går inte att prata med dem. Älskar du ge intryck av att de pratar, att de går att förhandla med? Det går inte. De fortsätter med sin taktik och så snackar de på lite. Och så vinner de lite legitimitet genom det och säger liksom, titta här, vi sitter ju och förhandlar. Så att de är ju inte dumma på den andra sidan och då behövs den där vreden. Om du bara kort får säga, vad är det för något som en ny utrikesminister kan göra? Så vi kan ju i teorin ha en imorgon som är ny. Det kanske inte blir så, men vad ska den ministern göra? En sak som vi har ju försökt flera gånger, också med stöd av internationella jurister, världsledande, med alltså FNs människorättskommissarie och andra, det är att få till sån en rättssak så att de här ledande människorna ifrån den eritreanska regimen inte kan resa som de gör nu. De kommer ju hit och håller möten. De reser runt i EU. Men där tror jag, och det var något som de lyssnade på i den där kommissionen, jag tror ju att UD har, naturligtvis inte formellt, men de har fått riksåklagarna tre gånger komma fram till att jo, men det här är ett brott som borde utredas, kan utredas, men vi gör det inte för det kan skada relationen med Eritrea. Alltså det är ett brott mot mänskligheten i fallet med Dawit Isaak. För vi har anmält brott mot mänskligheten, det vill säga man får inte hålla en människa på det där viset. Det kan vara brott mot mänskligheten och det har riksåklagaren ändå sagt att det är nog och värt att utreda, men ändå låtit bli. Just. Martin? Regimer är rädda för poeter, författare och journalister därför att ord är farliga, det vet de. Direkt efter ett slag, det första en krigsherre gör är anställer en poet som skriver ett poem om vilket slag man har vunnit, vilken duktig krigsherre. De hatar det här faktum att det är segrarna som skriver historien. Och vi ska inte låta dem få skriva historien, vi ska inte tystna. Jag hörde ett samtal igår om politisk poesi med förra PEN-ordföranden Jennifer Clement och Ola Larsmo som just tar upp det här faktum att orden är farliga poeterna. Det är därför de är en sån nagel i ögat på diktatorer världen över. Jag skulle vilja att våra politiker i Bryssel och i Stockholm börjar och slutar varje anförande hela tiden med. För övrigt anser jag att Dawit Isaak och Gui Minhai bör släppas fria. Oavsett om de pratar med Washington, Säffle eller Peking. Det gör mig skitar att de inte nämner namnen. För när de inte nämner namnen, när vi inte nämner namnen, då har ju de försvunnit. Då har ju regimerna lyckats. En person man pratar om finns. 2000 år efter att de har korsfäst så finns fortfarande Jesus. Ursäkta den kopplingen, men ord är makt. Tack, Mark. Jesper. Jag tänker också att... De liknar ju varandra på två tydliga sätt, eller på några väldigt tydliga sätt, de här fallen. Svenska medborgare fängslade egentligen i princip utan rättegång. Jag delar Martins bild av rättegången i Kina. Men det är två väldigt olika länder. Och därför så tycker jag nästan att det är mer underligt och mer oroväckande att Sverige inte har lyckats få ut Dawit Isaak. För Kina är världens snart största supermakt. Vi kan inte längre tala om att påverka Kina genom att liksom använda vår styrka för att påverka Kina. Den tiden är förbi. Den kanske passerades för 10 år sedan. Det krävs det andra metoder. Och de har hela sitt liksom stormaktskomplex, vilket gör att de inte kommer gå med på
påtryckningar även om det skulle vara så att vi försökte. Eritrea är ett litet land, det är ett fattigt land. De är väldigt beroende av handel med EU, stöd av, från EU, diplomatiskt utbyte med EU. Hade vi, som Björn säger, gått EU-vägen tydligare från början så tror jag faktiskt att vi hade fått ut Dawit Isaak vid det här laget. Och jag är faktiskt komplext funderad. Jag förstår inte riktigt varför man inte har gjort det. Och det är ju en av de saker som man hoppas att en sån här utredning eller kommitté som nu arbetar ska kunna svara på. Varför har vi inte använt den med de vägarna? För de ska ju också titta på faktiskt vad man kanske kunde ha gjort, om jag förstår saken rätt. Ja. Martin. Det finns ju ett väldigt enkelt svar på det. Frågan är om det är alldeles för obehagligt. Och det har ju att göra med deras etnicitet, deras hudfärg, hur de faktiskt ser ut. Och hur de personer som sitter på UD och hur de personer som sitter i Rosenbad, riksdagen, faktiskt också ser ut. Kan de identifiera sig med de här personerna? Gör de allting de kan för att få hem dem? Björn, du har ju också, jag tänker på, du har ju tagit upp det med EU tidigare och du har ju vid något tillfälle sagt att man helt enkelt inte har tagit upp det. Så har jag inte nämnt det ens under samtal om Eritrea. Nej, när EU gav bistånd 2009 och 2015, det brukar komma sexårspaket. Just nu är det inget paket, men de, båda de gångerna så har vi ju begärt och fått ut pappren från UD vad de har haft instruktionerna till den svenska förhandlaren när EU då gemensamt diskuterar. Och då har Sverige inte nämnt Dawit överhuvudtaget. Och då har de sagt att ja, men det är viktigt att ha de här biståndsrelationerna som man kan ta upp i sådana fall. Ja, men i just namn, om man har en kanal och inte använder den, då är det en meningslös kanal. Strunt i den kanalen då. Det är jättekonstigt att Sverige inte har gjort det. Jag skulle säga en annan sak också. Vi har ju drivit hans rättsfall i något som heter Afrikanska kommissionen för mänskliga och folkens rättigheter. Ett halvjuridiskt organ inom Afrikanska unionen som ska se till att deras människorättsstadga följs. Och alltså Eritrea är ju ett litet land långt från oss, men det är också ett litet land och långt från de flesta av dem på den afrikanska kontinenten. Att även där vi då har suttit med människorättsaktivister från hela den afrikanska kontinenten som är jättekunniga. Så jaha, Eritrea, är det så illa där? Det var det värsta, det har jag inte hört talas om. För det är ett litet, litet land i ena kanten. Sen ställer de ju till med mycket oreda genom att vara inne nu i Etiopien, Somalia. Alltså de påverkar grannländerna, Sudan och sådär också. Men de är ändå, ja, det är därför det är så konstigt egentligen. De är så små så de betyder inte ens något i Afrika. Då borde ju Sverige kunna ha gjort mycket mer mycket tidigare. Vi måste tyvärr runda av, men ni får 20-30 sekunder var om ni vill säga något sista avslutande ord här. Jesper. Nej, men egentligen bara det som Martin var inne på förut här. Det är väldigt viktigt att vi fortsätter säga deras namn. Det är väldigt viktigt att vi fortsätter ha. Det här är väl typ det 211:e seminariet om Dawit på den här bokmässan. Det kan kännas tröstlöst i längden, men det är inte det. För om vi slutar ha dem så är han bortglömd. Jag har varit ofta ute med Esaias, Dawits lillebror, ute och pratat. Och vi brukar ofta säga att vi vill inte komma tillbaka. Men vi har ju alltid fått göra det. Det vill säga, vi hoppas att det är sista gången vi ses på det här viset. Nästa gång ska liksom Guay och Dawit sitta här istället. Så här skriver Guay från fängelset. Till minne av solen i Delsjö. Ursäkta mitt göteborgska uttalare. Den största skatten i fängelset är minnena. De mest värdefulla minnena. Solen i Delsjö. Vi måste prata om de här personerna. Guay Minhai och Dawit Isaak. Vi måste läsa deras ord. Vi måste prata om dem. Tack så mycket. Och då ska väl jag avsluta med att säga, för övrigt anser jag att Dawit Isaak och Gui Minhai bör friges. Tack.